Dagens evangelium, liknelsen om den förlorade sonen, är antagligen en av Bibelns mest kända texter och en av de rikaste eftersom det finns så många bottnar i den. Den kan tolkas på väldigt många sätt, inte för att den är vag och flummig utan för att det går att relatera till berättelsen på åtskilliga plan. Att fadern i liknelsen representerar Gud är tämligen uppenbart, men vem är den yngste sonen och vem är den äldste? Jag har läst tolkningar där den yngste sonen sett som en stor grupp människor, ett kollektiv, nämligen alla de som en gång tillhört fadershuset, tillhört Israels folk, men fallit i otro eller hedendom. Och frågan är, ska de då, om de omvänder sig och söker återvända till förbundets folk, mötas med avvisande av hemmasonen, de som hållit fast vid Gud och bevarat sin identitet? Nej, faderns famn är öppen. Det Jesus förklarar i berättelsen är alltså, enligt denna tolkning, hur Gud ställer sig till återvändare. Det fanns gott om hårdföra judiska grupper och sekter som ansåg att en avfälling var räddningslöst förlorad och död för Gud och aldrig skulle kunna återvända till Israel. Men Jesus låter fadern, Gud, säga: din bror var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen. En annan variant är att den yngste sonen helt enkelt är en bild för alla hedna folk som i historiens gryning tappade bort Gud och föll i hedendom, medan den äldste sonen betecknar de folk som hängde fast vid Gud och som omsider blev Israel. Och att Jesus med sin berättelse därför vill säga att det alltid är möjligt, även för den mest förtappade hedning, att omvända sig och tro och få del av Guds nåd och förbund. Men berättelsen kan tolkas på ett helt annat sätt också, mer personligt och psykologiskt. Många kristna människor, i synnerhet sådana som vuxit upp i kyrkan i troende familjer och haft med sig tron sedan barnsben, upplever någon gång under sin livsvandring, ofta som unga vuxna, en slags trötthet över det gamla hemmet och man flyr det. Man lämnar kyrkan, lämnar tron och under en tid lever man ett okristet liv. En del förblir i avfallet och återvänder aldrig, men andra inser efter att ha smakat på världen att det den har att erbjuda inte mättar anden. Och i andlig nöd och hunger söker man sig tillbaka till kyrkan och den kristna gemenskapen, liksom den förlorade sonen ödmjukade sig och återvände till fadershuset. Men är man då välkommen tillbaka till Gud? Svaret är ja. Men att Gud förlåter och välkomnar betyder inte nödvändigtvis att församlingen, kyrkans folk, gör det. Och då kan liknelsen ses som Guds befallning till de trogna att vara generösa och välkomnande mot återvändare. Jag träffade en gång en man som berättade sin livshistoria för mig. Han hade som ung vuxit upp i en liten frikyrkoförsamling, lämnat den kristna tron på tröskeln till vuxenlivet, men senare, betydligt senare, återvänt och fruktat att han skulle mötas av idel skepsis och avvisande. Men församlingen hade uppenbarligen fadern i liknelsen som ideal, för han blev välkomna tillbaka med värme och glädje. Och han sa till mig: jag var den yngste sonen och jag var välkommen tillbaka. Han uppfattade inte Jesu berättelse som en historia om folk för länge sedan eller folk i nuet, utan en berättelse om sig själv och sitt eget liv. Berättelsen gällde honom personligen. Det finns filosofiska, psykologiska, politiska, historiska, helt enkelt en väldig mängd olika tolkningar av liknelsen om den förlorade sonen. Inte alla är rimliga, men många är det. Berättelsen är så rik och mångbottnad att den kan tala till olika människor på olika sätt samtidigt, och den kan handla om helt olika nivåer av avfall och återvändande samtidigt. En sak som jag tycker är väldigt tydlig är att liknelsen harmonierar väl med Jesu programförklaring. Ni vet, när han säger: Guds rike är nära, omvänd er och tro evangelium. Det är liksom rubriken till hans mission. Det där momentet med omvändelse blir ofta bortglömt, men det är en viktig del av Jesu budskap och det är tydligt med liknelsen om den förlorade sonen. Den yngste sonen i liknelsen går ju inte bara hem sådär utan vidare när han hamnar i nöd. Nej, han genomgår ju faktiskt en allvarlig och uppriktig omvändelse. Han inser att han genom sitt agerande har syndat mot fadern. Det är en djupt ångerfull ung man som kommer hem. Jag vet inte om ni tänkte på det, men om man begär ut förskott av ett arv från sina föräldrar så är det ju faktiskt som att man inte orkar vänta på att de ska dö, utan vill ha pengarna nu. Hur som, om omvändelse föreligger, då lägger inte Gud på extra börda,
utan en botfärdig syndare är välkommen. Så i liknelsen, liksom i mycket annat Jesus säger, finns dels ett löfte om att Gud är nådefull och barmhärtig, generös, frikostig, välkomnande, men också ett budskap om att vi måste ta ansvar för oss själva. Omvändelse är att inse att man gjort fel, levt fel, tänkt gjort och sagt saker man inte borde ha sagt, att man är på fel väg och inse att man behöver byta spår, att man måste ändra sig, förbättra sitt levande. Om den yngste sonen kommit hem och obotfärdigt krävt att få bli insläppt i fadershuset och beställt gödkalv som om det var hans givna rättighet att få festmat, inte skuldmedvetet utan frånsägande sig ansvar. Om han skyllt ifrån sig och sagt att det egentligen inte var hans fel att han begärde ut arvet i förskott och sen slösade bort alltihop utan att han helt enkelt bara varit offer för omständigheterna, då hade vi haft en helt annan historia som antagligen slutat på ett annat sätt. Det finns alltså i liknelsen och i Jesu undervisning överhuvudtaget ett etiskt krav, en etisk fordran på mig, på dig, på alla människor. Detta att vi måste bli medvetna om våra liv och hur vi lever och att vi måste se synden, det onda vi gör mot andra, mot oss själva, mot skapelsen. Att vi måste inse att vår synd är ett uppror och en fiendskap mot Gud. Något djupt destruktivt, något farligt som förgiftar våra liv och dödar vår ande. Och att vi därför måste söka omvändelse. Det grekiska ordet för omvändelse är metanoia. Och det betyder faktiskt eftertanke. Guds rike är nära. Så tänk efter och tro evangelium. Ändra sinnet. Och det är ju inte något man bara gör så där utan vidare. En gång och sen är det klart. Nej, det är ju som Luther skriver i Lilla katekesen om dopet, som svar på frågan, vad betyder detta dop i vatten? Det betyder att den gamla människan i oss genom daglig ånger och bättring ska dränkas och dödas med alla sina synder och onda lustar, och att en ny människa dagligen ska framträda och uppstå, som ska leva för evigt inför Gud i rättfärdighet och helighet. I dagens evangelium omvänder sig den yngste sonen och återvänder hem. Det händer en gång för det är en berättelse. Men i det kristna livet är omvändelsen livskamp, en daglig strid, en daglig uppgörelse med sig själv, ett ständigt återvändande till Gud, eftersom vi ständigt också vänder oss bort från honom, i tankar, ord och gärningar, genom våra synder. Men Guds hållning och attityd, den känner vi. När vi vänder tillbaka botfärdiga, då är Guds famn öppen, och himlen dukar till fest. Detta finns också speglat i vår högmässa, i liturgin. I gudstjänstens inledning finner vi botakten, där vi rituellt ödmjukar oss inför Gud och bekänner vårt behov av omvändelse och förlåtelse. Och får den, som löfte och som ett försäkrat faktum. Och sedan, vilket vi snart kommer till, dukas bordet och vi får fira Herrens måltid, den heliga eukaristin, och dela det som är bättre än någon gödkalv, nämligen vår Herre Jesus Kristus själv, när han ger sig själv till oss i det heliga sakramentet. Lovad vare Gud och välsignad i evighet, han som i sitt ord tröstar, lär, förmanar och varnar oss. Må hans helige ande styrka ordet i våra hjärtan, så att vi inte blir glömska hörare, utan dagligen tillväxer i tro, hopp, kärlek och tålamod intill änden. Och så blir saliga genom Jesus Kristus vår Herre. Amen.